Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny liten kort shoutout-video då. Och som vanligt så har jag fyra nya man slash alias som jag ska ropa upp. Och det är en shoutout per person, så ni vet vad som gäller. Och det är bara att skriva i kommentarsfältet om ni vill ha en shoutout, ni som ännu inte har fått en och kanske vill ha en. Så be gärna snällt och skriv inte liksom jag vill ha, utan för det är inte trevligt liksom att för mig då som ska liksom ge, om man säger så, utan jag ger bara till sådana människor som beter sig bra och som förstår. Det är så, är det, jag är strikt på det. Och jag vill inte veta av att ni tjatar. Jag tycker inte om tjat. Blir väldigt irriterad om folk håller på att tjata 20 gånger, 30 gånger, 10 gånger. Det är liksom, då har inte jag så stor lust att liksom ge. Så att ni tänker på det. Men annars är det absolut inga problem för mig att göra det. Så länge ni är snälla. Och jag kan tyvärr inte länka heller. Men jag kommer skriva däremot namnen som får, de som får en shoutout i beskrivningen här nedanför. Så dessa följande människor ska få en shoutout den här gången: Smilla Lindahl, Tuva Bäck, Vinnie Pettersson och en som kallar sig för, eller kanske flera personer, jag vet inte, TCMF Delta 4, och det sitter ihop då. Så om ni då som precis fick en chattat nu ser på den här videon, så varsågod för de chattats. Det var så lite, inga problem. Och ni andra då, gå gärna då som sagt till de här personernas kanaler och ge dem stöd och kärlek. Och prenumerera på deras kanaler och titta på deras videos och lämna någon trevlig liten kommentar, så tror jag säkert att de blir väldigt glada och uppskattar det och tacksamma för att ni besöker deras kanaler. Och det är väldigt viktigt som sagt att man är snäll och trevlig. Livet är för kort för att man ska hålla på och bete sig som en skitstövel eller en idiot eller sånt. Vad ska jag mer säga? Jo, och då, om ni tycker om när jag ger shoutouts, så tryck tummen upp. Skulle jag bli väldigt glad. Och ni människor som har fått shoutout, glöm inte att det vore väldigt trevligt om ni ger en shoutout tillbaka till mig. Då skulle jag bli jätteglad och tacksam. Så kommentera så som sagt då nedanför. Och ni som är nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om inte redan har gjort det. Och tryck på klockan symbolen här nedanför, så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal, så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video. Vi får se om det kanske blir några fler idag då eller inte. Nu blev det en till i alla fall. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och ni är så gulliga och underbara. Jag är tacksam för att ni har valt min kanal som sagt då. Så vi ses snart igen. Hejdå!